Berlin. Ja, skjuter från Berlin. Och han sitter i mål! Han sätter den i Butelli höjd. Gustafsson bara slår ett öga emot vänstersidan. Ja, de går som en slottemaskin i ett spel denna säsong. Har vi en variant här ifrån VSK? Och inspelet är rent på bort. Ja, kolla på den varianten. Den var vacker. Fagerström gör 1-1. Ja, den där har man inte sett särskilt ofta. Bjerkegren och Saukonen uppställda som skyttar. Bollen går på Berlin som skjuter i boll. Berlin gör sitt andra. Och Sandviken leder. Får det raka lyftet. Ja, det plockas ner. Kolla här då. Sandviken spelar bollen upp ett mål. Och Sandviken har 3-1. Studsar bollen lite här och så slarvar Sandviken när man väl får inte skänks. Spångberg. Fin passning och här då. Ja, nu kommer en reducering till slut. Det krävdes en hel del lägen innan Julien kunde hitta VSKs blott andra mål för matchen. Om några minuter. Här kommer inslaget. Och sitter boll. Det är kvitterat. Det är 3-3. Och det är Villén som hittar nät. Såg ut att gå rätt centralt i mål den här bollen. Ifrån nummer 21. Nyberg. Nyberg. Spelar in och det är helt öppet. Och det är mål. Det är Julien. Och nu får man 4-3 målet. Och man får ju säga att det är rättvist. Här kommer VSK. Villén Landström. Spelar den perfekt här. Och här kanske målet kommer. Ja, det gör det. Det är Spångberg som har varit strålande i matchen igen. Och frågan om det där var en punktering. Nej, det ska vi inte säga än. Vi har mycket tilläggstid här. Men det är en imponerande derby får man säga. Fast det är Gävleborgs derby. Här är inspel i mitten. Friläge och mål. Det är Fagerström. Och det är 6-3 VSK. Och spika. Sitt halvlek. Och hon tappar de bollen här. Ja, ah, det blir inget bra. Det är Landström. Det är Landström. Det är Landström. Och det är mål igen. Det är 7-3. Allt rullar på här för VSKs del.